Tjena! Idag sitter jag här med Maja och vi tänkte göra en collab. Yay, vi hade tagit del två på collab. Ja. För att vi gjorde del ett på min kanal. Ja, pest eller kolera. Och glöm inte att följa hennes kanal. Den heter Maja Backlind heter den. Maja, jag skriver Backlind. Det här. Yay! Vi hoppar väl bara in i videon, vi har ganska bråttom. Ja, men vi kör! Första pest eller kolera är... Ha 30 meter långa tår eller öron lika stora som händer. Och nu har inte jag så jättestora händer så att... Jag har väldigt stora händer, men jag kör öron som händer. Jag kör öron som händer också för att... Ja, det var... 30 centimeter långa tår liksom. Nej, tack. Ja, som i skollinjen. Man bara, oj! Nej, tack. Andra pestillektionen är... Oprovocerat misshandla en 5-åring eller oprovocerat misshandla en 75-åring. Men gud, jag kan inte misshandla en 5-åring. Nej, och inte en 75-åring. Nej, eller, ingen. Eller, ja, alltså, man måste välja att köra en 75-åring. Ja, okay, inte vad som, men alltså, den ska dö snart. Inte vad som, men alltså, jag... Ja, alltså, jag vi måste ta en, vi kan inte ta en 5-åring, ett obehagligt det är liksom, barn. Ja, en 5-åring. Om man misshandlar en 5-åring, då är det som att typ, den får en dålig start på livet. Typ, alltså... Ja, och sen... Alltså, nej... 75-åring, sorry. 75-åring, sorry. Okej, nu kommer vi till tredje pest eller kolera. Och det är sitta i en kall toasits eller sitta på en varm toasits. Varm. Kall. Alltså jävla obehagligt sätta sig där. Ja, men tänk om den är, då menar vi brännande het. Brännande? Ja. Okej, okay, kall. Kall, för att, men då kanske det är så här is. Men då har man en kudde på. Jävla smart. Fast bajsen är inte den. Men gud! Vi sa en kall. En kall toasits. Jävla flesta har tagit barn. Men de fattar inte att det är brännande helt jävla stupid asses. Ja, och sen fjärde exemplet. Exemplet. Alla dina fisar lämnar en permanent lukt. Eller alla dina fisar lämnar bruna ränder i underkläderna. Underkläderna. Bruna ränder i underkläderna. Ja, alla som har flytningar vet hur det känns. Nej. Nu ska jag hem bajs. Jag tar några bruna ränder i underkläderna. Kul vad man säger Martin, då i alla fall. Det är slut på videon nu. Vänta, jag måste bara stänga. Maja ska hem nu. Det var därför vi hade bråttom. Hon skulle hem om typ 2 minuter. Okej, vänta. Nu. Så det var allt för den här videon. Glöm inte att kolla Majas kanal och min video. Ja, så hörs vi i nästa video. Hej då. Hej då.